Vad tycker ni då, tjejer, hur att jobba med Peter i den här showen? Men det är ju fantastiskt. Peter är alltid helt underbar att jobba med. Han är skitjobbig ibland. Berätta, utveckla. Det är bra, Charlotte. Det är härligt. Det är så himla skönt med Peter, för han är så precis som man säger, han har så fantastisk energi. Vi bidrar liksom med energi, olika energi allihopa. Men han har sånt jäkla driv i vad han gör, och ambitionsnivån är otroligt hög. Och han är med i varenda liten detalj i showen och påverkar och vill tycka och tänka. Och det kan bli lite jobbigt. Det kan bli jobbigt, men det leder också till att det knäpper upp ett steg, och man levererar alltid liksom, som musiker till dig så levererar man alltid över sin ambitionsnivå själv, för att du pushar en dit. Ja, men och det är häftigt att liksom driva det. Ja.